Ja. Vad har hänt för något? Ja du, vi fick larm strax efter klockan 1 i natt om att det brann i en lägenhet på vindsvåningen. Och när vi kom fram så brann det i köket i den lägenheten och man gick in med rökdykare och släckte ner den här branden, men samtidigt så misstänkte man att man hade fått brandspridning till vinden. Och man har tagit upp hål och under det arbetet så antände de här brandgaserna som fanns på vinden. Och sen spred sig även branden ner i underliggande våningar. Finns det några skadade? Det är 2 personer som är förda till sjukhus, men jag kan inte svara på vilka skador de har. De var avförda innan jag kom hit. Vet ni orsaken till det som inträffat? Nej, det har vi ingen uppfattning om än. Och den lägenheten som det började i, den finns ju inte längre, så att det blir inte smidigt att utreda det. Hur är det med de andra lägenheterna? Hur står det till resten av huset? Ja, tyvärr är det väl så att vindsvåning och andra våning är väl totalskada. I bottenvåningen så är det väl någon lägenhet som är brandskadad och sen är ju hela huset vattenskadat. Hur länge har ni hållit på med arbetet? Ja, det är ju sen strax efter klockan 1 i natt. Vem larmade och var det efter att ni fick larmet? Ja, jag har uppfattat det som att det var lägenhetsinnehavaren som har larmat själv. Tack så jättemycket. Varsågod.